Vilken rymdhelg det har varit. Jag vet inte om du är lika nördig som jag men jag älskar rymden. Jag tror det har framgått åtminstone någon gång tidigare när vi har hyllat den här ensamma satelliten som fortsätter plöja. Men i alla fall, det här är på mycket närmare håll. Det här handlar om ISS, vår gemensamma internationella rymdstation som vi har där uppe. Som har funnits där uppe i 17 år nu och haft folk. Och I helgen här så skickade man upp den 54 expeditionen. Det var en soyuz raket från Kazakstan som gick upp med tre nya astronauter. En amerikan, en ryss och en japan. Så då har man kompletterat upp besättningen och nu är man sex personer igen. Och de som redan är där uppe kommer att få åka hem i, i februari och det gänget vi skickade upp nu ska vara där uppe till, till april. Alltså nästan ett halvår kommer man att vara där uppe. Ja, åtminstone fyra månader. Och det här det är liksom, det är lätt att glömma bort att det pågår en aktivitet där. Jag tror att det är över 5000 experiment som man har gjort nu under de 17 åren vi har haft folk där. Och det, det liksom, man ska definitivt inte säga att det har blivit rutin för det, det blir det aldrig när det gäller rymden. Men det har blivit en slags vana i alla fall och det har blivit en självklarhet som gör att vi glömmer bort det lite grann. Och då är det kul då för att den här, den här uppskjutningen då av de tre astronauterna hade kanske inte fått speciellt mycket uppmärksamhet. Men senare i helgen så blev det häftigare. <laughs> Hur konstigt det nu kan låta. Jag vet, det är så märkligt. Anyway. För att då skickade vi upp den första återvinningsraketen. Eh, SpaceX skickade upp en Falcon-raket med en Dragon-kapsel med 2 eh, ton eh, utrustning och förnödenheter och så som man fyllde på. Och det var andra gången som Dragon var uppe och hälsade på. Så nu börjar vi liksom se hur det här återvinningstänket som, som Musk och hans SpaceX har, har försökt återinföra till rymdtrafiken. Hur det börjar trilla på plats. För att både Falcon, alltså själva drivraketen som vi skickade upp det här med, där var det återvinningsdelar i det och eh, Dragon, alltså den här kapseln då som man sen dockade i, i, i rymdstationen och, och, och som förde upp liksom själva payloaden. Eh, visst är det grymt? Och det här är ju så kul för nu, det, det här känns ju lite grann som att rymden har blivit hett igen. Inte bara för att det är inte bara för att Trump signalerar och skickar ett nytt direktiv till Nasa här om att nu ska vi till månen och beyond igen och att vi liksom satsar på bemannade rymdfärder ut i outer space. Och inte bara för att Elon Musk har sagt att vi ska kolonisera Mars 20, redan 2024 med den här legendariska raketen som heter BFR, som alla tror står för Big Fucking Rocket. Och inte bara för att Boeing nu kliver fram här igen och tar kampen med, med SpaceX och säger att vi, vi Boeing, vi ska vara först och se till att vi koloniserar Mars och sådär. Alltså, det händer så mycket runt rymden och, och det är inte bara hett igen för att Nasa gör så underbara, fantastiska produktioner nu. Alltså deras livesändningar är helt magiska. Ni måste gå till nasa.gov och titta på allt material de producerar idag. Och jag kan liksom bara tänka mig om jag, hade varit, om jag hade varit liten idag. Om jag hade varit ung och liten idag. Varit barn igen idag och kunnat följa Nasa på det sättet som man kan göra idag. Jag hade garanterat blivit astronaut. Jag lovar. Ja, det är så fräckt. Det är så fräckt. Men rymden är också hett idag. För att det håller på att bli, jag nämnde det innan men det finns en annan aspekt. Det håller på att bli vardaglighet. Inte rutin men det håller på att bli någonting som är vardagligt. Där priserna kryper ner på att göra saker med rymden. Där antalet leverantörer som kan tillhandahålla saker till dig ökar. Så att du kan faktiskt gå ut och liksom shoppa runt efter en satellit idag. Du kan gå ut och shoppa runt bland olika företag för att hitta de som ska skicka upp satelliten till dig. Ja du vet, det du håller på att bli en marknad. Och det finns startups. Det finns en startup som har lovat här nu att man ska skicka upp en, en raket i, i veckan. De har väl inte lyckats få upp en enda än men det är ett startups, de lovar saker. Det, det finns ett drivet engagemang runt detta. Och den bästa vägen in till det här engagemanget tror jag just nu, och liksom förstå vad det är som händer på det här området. Det är att lyssna på en podd som heter Planet Money eller rättare sagt, en, en fyra avsnitt specialare som Planet Money gjorde som heter Planet Money Goes to Space. Eh, ni måste ta hem och, och, och lyssna på den. Om ni googlar på Planet Money Goes to Space så får ni de fyra avsnitten i en, i en samlings, på en samlingssida. Och Det är alltid från hur de liksom, just det här, kommer på att de ska göra det och börjar leta efter en satellit till hur de funderar på vad ska vi fylla den här satelliten med. Till att hitta någon som kan skjuta upp den till själva uppskjutningen och vi får lära oss om rymdkatalogen och vi får lära oss. Ja, men vet det är en otroligt härlig lärande resa och just den här entusiasmen hos gänget som har spelat in den här är så smittande jag ska faktiskt erkänna att jag satt och fick tårar i ögonen vid, vid mer än ett tillfälle. Så, utforska nu rymden. Ge dig inte iväg kanske ut i rymden men utforska allt det som händer med rymden idag. För det är verkligen otroligt spännande. Och så får du en utmaning med dig och det är att om du, liksom Planet Money, skulle skicka upp en, en satellit där uppe. Vad skulle den satelliten göra? Vad skulle vara ditt specifika bidrag till mänskligheten om du fick skicka upp en satellit i rymden? Jag tycker det är så, ja, det kan hålla mig vaken i, i veckor.